tittar på det gula linjen på bana 3 kom Kim Baptiste som har visat en briljant form hela den här sommaren. Och vi ser hur han sveper igenom fältet på Nessinen. In på upploppet så är det Tomkin Baptiste och det är Emil Tomar från Ullevi. Men så kommer också Dennis Torsland utanför sin klubbkompis från Kim Baptiste avstannande 21-65.